Hej allihopa! Hej! Förra vloggen blev ju en dressyrvlogg och nu är vi tillbaka igen och det blir väl lite mer hoppinriktat idag. Det blir det. Mm. Tage är bakom mig här, han ska väl få gå någon form av klockan tror jag. Jag ska lägga fram till honom så det blir bommar då. Mm. Och de andra två ska på hoppträning hemma hos Sten igen. Jajamän, det ska vi, för vi var där för 2 veckor sedan och kände att varför inte passa på att träna nu även den här veckan när vi inte har någon hoppträning på ridklubben. Och det är bra att åka iväg och träna på ett annat ställe och vi har ändå inga tävlingar. Och vi är ju fortfarande lite ringrostiga, så vi behöver komma igång ordentligt med hoppningen nu. Ja, alltså jag känner mig tyvärr lite osäker för tillfället. Och jag vet, alltså det har hängt i sig i några månader. Men jag vet ju att det kommer ju lossna till slut, så att det är bara att kämpa på. Men det är ju helt klart lite jobbigt. Det känns som att det sitter en liten typ, ni vet så här, att man har en angel och en devil. Det känns som att det sitter en liten jävelsanna där som bara som har övertagit just nu. Ja, lite så. Och som har lite övertagit över mitt mentala överlag just nu. Men det ska väl bli bättre i sin omgång. Ja, det kommer såklart bli bättre. Och jag kom på en grej nu innan vi går vidare med den här vloggen. Och det är att vår insamling till Barncancerfonden, den avslutas den 1 februari. Och vi lägger en länk till den här i beskrivningen. Och ni får jättegärna vara med och skänka valfri summa till Barncancerfonden. Så vi har inte glömt bort att säga det, för nu är det ju bara ett par få dagar kvar. Ja, det är bra att du säger det. Och vårt mål är ju att få in 10 000. Och vi är inte jättelångt ifrån i skrivande stund, tänkte jag säga. Men jag tror att vi är uppe i typ 8,5 lite drygt där. Så att, kom igen in och samla in nu så att vi når vårt mål. Det är så kul tycker jag. Titta så tjusig vår paddock ser ut för övrigt. Pappa han har sladdat till den så den är riktigt fin. Och idag är det plusgrader ute, vilket det inte har varit de senaste dagarna. Det har ju varit lite varierande väder kan man ju säga. Det kan man säga, och såklart när det är lite plusgrader nu så kommer blåsten istället. Så att alltså det blåser inte skitmycket, men det blir ju så kallt när det blåser tycker jag. Verkligen, antingen är det så här minusgrader eller runt nollan med sol och fint väder. Det var jättefint väder igår, men då är det ju lite fruset. Eller så är det plusgrader som nu, och grått och blåsigt och tråkigt. Jag vet ju vilket väder du föredrar, Tage. Sol. Du älskar solen. Ja, och de hade lite så här nakenpremiär igår, att ni fick gå ut av täcken i stund igår. Ja, det var så skönt. Det var jättegött. Ja, ni hade det så gött i solen. Alltså, det var så kul för jag och Emma, vi tog av alla hästa täcken och så skulle vi gå in och äta lunch. Alltså, de stod på samma fläck säkert en halvtimme. De tyckte det var asskönt. Och ett till lite tips här, ifall ni inte har lyssnat på vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd, så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Det är Sveriges största ridsportpodd och den är väldigt uppskattad av våra lyssnare, så jag tror att har du inte lyssnat, och även om du inte är en poddmänniska, så prova att lyssna, för jag vet vi har många lyssnare som hela tiden kommenterar att jag är normalt sett ingen poddmänniska, jag lyssnar inte på någon annan podd, men jag älskar er podd. Så in och lyssna på vår podd, vi har länkat till Spotify i beskrivningen, men den finns även i alla poddappar som finns, typ Acast eller Podcaster. Och har ni aldrig lyssnat på något avsnitt förut så kan jag rekommendera avsnitt 100. Och det är ju 2 timmar och 40 minuter långt. Men det är väldigt gott och blandat, det är lite presentation och sådär. Så jag tror att vill ni ha en bra start av podden skulle jag ändå rekommendera avsnitt 100. Vår mamma hon är ju för gullig för hon köper ju alltid lite så här morötter och äpplen till hästarna. Och här har vi så här jättesmå söta äpplen som är alltså väldigt små. Ja, de ser kanske inte så små ut nu för min hand är pytteliten. Men de är väldigt små. Och det roliga är att Tage han är ju egentligen ingen äppelkille. Men de här, de duger va Tage? Miniäpple till en minihäst. Han är ju för rolig. Oj, tog han hela på en gång? Men han bet i tur den innan så jag vet inte om det var därför. Nej. Och så har han någon skit där också. Då håller jag på att klä på mig och nu håller jag på att ta på mig mina chaps. Och ni bara, va? Har Anna ett par chaps? Jajamensan. Införskaffades typ i december kanske. Något sånt. Och det är inte världslätt att få på sig. Dessutom så fattar jag inte varför. Alltså, jag vet ju att man kan måttbeställa chaps. Men grejen är att jag har liksom större lår än vader. Så att jag fick gå upp till storlek XL. Det här är Parlantis chaps. Och de är fortfarande ganska tajta på mina lår. Jag hade gärna velat få upp dem pyttelite till här. Som ni ser är det liksom lite mellan dem innan grenen. Men det kommer väl i sin tid när de har töjt sig. Men vaden är ju liksom för stora. Fast det spelar typ ingen roll för att de sitter bra ändå. Men jag fattar inte varför
det inte finns så här. Alltså jag tänker att det finns ju oftast två typer av, eller kanske tre typer av människor. De som är så här jämn tjocka eller vad man ska säga. De som har större vader jämfört med lår och de som har större lår jämfört med vader. Så de skulle ju egentligen behöva tre liksom olika kroppstyper så. Men det börjar ta sig. Det är också lite knixigt att så här stå så här på sidan och så ta på sig. Men det går. Jag tänkte säga att jag är imponerad att du har lyckats få på ena sidan utan mig, för annars brukar jag alltid få vara med och hjälpa till att dra. Ja. Men de kanske börjar töja sig lite nu. Ja, men jag tror det. Och jag köpte de här på Skara Hästsport och fick så bra service av de tjejerna som jobbar där, som verkligen hjälpte mig på med dem och berättade hur, ja, men hur det liksom ska vara och sådär. För att jag har ju aldrig haft chaps tidigare. Jag har bara typ varit och provat så här på högs, men det finns inte en chans i världen att jag får på mig högs chaps. För att de har stålig liksom size range. Så jag är ändå väldigt glad över det här. Och jag måste säga att jag gillar chaps alltså. För grejen att jag gillar ju inte att rida i typ så här termobyxor, för att ja, men det är inte bekvämt helt enkelt. Det blir för mycket liksom. Och i de här då får man ju ändå, alltså man har ju ingenting på rumpan och i skrevet. Så därför får man ändå lite bättre känsla tycker jag. Så jag gillar chaps och de tar ju vind och vatten bra. Så ja, men recommend. De här är ju ganska pricey, men det är det man får ta när man inte är, ja, så smart. Nej, men jag menar, alltså, de här har ändå bra size range på Nanti, ja, måste jag säga. Och de lär ju hålla i väldigt många år också. Ja, hon, tjejen som hjälpte mig, hon bara, jag har ett par, ja det var ju visserligen Dion tror jag, men det är ju egentligen ganska snarlikt. Hon bara, jag har haft dem i 7 år. Jag bara, oj då, ja men då är det ändå värt det liksom. Ja. Och jag kom på att jag glömde fixa i ordning Tages mat innan han skulle komma in nu till stallet. Så jag tar och gör det nu när han har gått ut och skrittat honom. Det är ju som våra hästar att de blir ju så himla sugna på mat när vi kommer in här i matrummet. Så det är inte så bra idé att hålla på och fixa med maten och sådär när de är inne. För då blir de lite triggade och bara, jaha, ska vi få mat nu? Så jag brukar försöka göra det innan man tar in dem, men ibland så glömmer vi bort. Och då var det ju tur att Anna skulle rida Tage själv i paddocken den här gången, så jag kunde fixa det nu. Annars hade han ju blivit för ledsen, han inte hade fått mat när han trodde att han skulle få det. Wow, så fint Tagis var idag. De gjorde verkligen den här övningen skitbra. Och nu så ska jag passa på att gå ut och mocka. Medan Anna, ja men, travar och skrittar av Tage. För vi har ju, alltså inte bråttom, men vi behöver ändå vara effektiva idag. Nu när vi ska till Sten. Redan vid 13:30. Så då får man skyndas lite när man ska ta resten av stallet på förmiddagen. Så jag mockar nu och sen kanske hon kommer och hjälper mig sen, för jag misstänker att det kommer vara mycket att göra som vanligt.
Alltså wow, Tage var så duktig idag. Det var så himla kul att rida och han kände som att han tog i ordentligt i galoppen och använde sitt jobb. För ibland så kan det vara lite så att ja, men han inte riktigt har takten med sig. Och då känns det liksom lite som att han inte riktigt använder den kropp han faktiskt har. Men idag så har jag verkligen inte klarat på att vara superduktig. Och det var rätt så kul för Emma, hon kunde ju bara filma lite stunder som att hon är ute och mockar nu. Men när Emma gick därifrån så jobbade vi vidare lite på klockan. Och då fick jag faktiskt in 6 språng. Och det var betydligt enklare i höger varv. Och lite klurigare i vänster varv. För att han har lite längre galopp i vänster varv tror jag. Så då blir det också svårare att koppla ihop honom där. Men då kunde vi liksom i höger varv helt gärna rida 6 språng, 5 språng, 4 språng. Och alltså att jag red så i per sektion liksom. Och sen så red jag också 6 galoppsprång mellan 2 bommar och så ökade jag till 4. Tillbaka till 5, tillbaka till 6. Alltså jättekul, och det här är en så rolig övning. Om man inte har så bra motivation, jag menar, det spelar ingen roll om du har hoppat redan i veckan. Det är absolut inget som sliter extra. Det får plats på de allra flesta ridbanor eftersom man bara har 4 bommar på en volt så här. Och ett litet tips är att när man lägger ut klockan att, ja men om vi säger 2 bommar, så att man stegar mellan bommens ände till bommens början. För då kan man göra det åt båda håll. Och då så ser man att man har ungefär lika. Annars är det väldigt lätt att lägga ut de här bommarna så att det ser ut, snarare ut som ett ägg. Vilket kanske inte spelar så stor roll, men jag tycker det är gött att kunna rulla så att det blir 4 jämna till exempel. Eller 5 jämna. Så att det ändå är snarlikt överallt. Så jag gillar klockan. Den är väldigt enkel att sätta upp och är rolig att rida och är väldigt nyttig också. Det är inte bara att man har skoj. Tagit sin käkar och jag ska putsa av hans grejer. Lika bra att få det gjort på en gång. Så smutsiga är de faktiskt inte, men det är klart att det behövs ändå, för det fastnar ju lite så här svett och grejer på dem, så att det är lika bra att få det gjort. Medan Emma mockar färdigt så tänkte jag att jag ska ta och packa in i släpet, för vi ska ju åka iväg sen och vi kommer typ behöva åka härifrån vid 12:30 tror jag. För vi har träning vid 13:30, det borde räcka. Och då så ska vi ju hinna göra i ordning hästarna och sånt, så jag tänker att det är lika bra att packa nu. Och nu är klockan 10:45, så vi ska egentligen packa, Emma ska mocka klart och sen så ska vi in och käka ganska tidig lunch och ja, men kolla av lite jobb och sånt innan det är dags att åka på träning. Jag ska verkligen försöka att, alltså inte såhär på jag ska prestera mitt bästa, men jag ska försöka att hålla hjärnan cool idag. Det är min yttersta uppgift. Och ta det lugnt. Alltså inte så här att han ska gå i värsta snigelfarten, men att jag personligen måste vara lugn, för att annars har inte han chansen att, ja men, använda sin kropp på rätt sätt. Utan lugnt, avspänt, fint, lugnt. Tränsen får bo i bilen så att vi kan starta bettvärmarna i lagom tid. Och så har jag hunnit få in Bellas brösta, handskar, schabraket får ligga där så länge för jag ska hänga upp sadlarna där, hjälmisarna och spön. Och stubblar tar vi på oss här hemma tänker jag. Så det är egentligen sadlarna kvar om jag inte tänker helt knasigt nu. Då var det färdigpackat så nu ska jag stänga här och det här är så himla smidigt. Ifall man behöver ha dörren uppspärrad så kan man bara liksom skruva åt den här grejen. Så nu ska jag lätta lite på den. Vänta, det var fel håll. Så någonting. Så går den att stänga. Alltså på riktigt, min kära häst, han är så smutsig och han har liksom rullat sig för typ en halv minut sedan. Så jag vet inte hur jag ska få rent dig gubben. Men det är vad det är, jag ska göra mitt bästa. Bella är ju i alla fall hyfsat ren. Ja, du är mest lite smutsig i ansiktet och på hovarna ser jag ju, men det spelar ju ingen större roll. Så jag har ju inte lika mycket jobb som dig Anna. Nej. Ja, det är bara att rota fram lilla magiborsten här då. Och se vad den kan göra för magiskt med min häst.
Och vi måste ju säga det att det har väl inte undgått någon att Göteborg Horse Show är inställd i år, vilket ja, alltså inte är förvånande såklart. Men det är ju lika tråkigt för det, tycker jag, för att vi har verkligen sett fram emot att få åka på det. Och vi älskar ju verkligen Göteborg Horse Show. Men vi får bara tro och hoppas att det kan bli av nästa år istället. Vi hade så sett fram emot att få komma iväg med våra kompisar, titta på fina hästar, gå på mässa, träffa er, käka god mat, ja, ni fattar. Men nästa år förhoppningsvis, och jag hoppas verkligen att det kan bli någon form av Falsterbo i år. Nu har inte jag varit på Falsterbo, alltså jag minns inte ens när det var sist. Kommer du ihåg det, Emma? Nej, alltså jag kommer ihåg när jag var på Falsterbo senast heller. Nej, det är väldigt länge sedan i alla fall. Vi saknar det här hästshower och man saknar det gamla vanliga. Och samtidigt så kan det inte rås för vad som för sig går just nu. Så det är lite tråkigt. Men vi kämpar väl vidare ändå. Och ja, det var det. När man inte kommer på vad man ska säga mer liksom. Das war alles. Som vanligt så väntar lilla syster på stora syster. Anna brukar alltid säga att mitt liv, det går ut på att vänta på dig. Ja, men du är en riktig snigel alltså. Ja, men jag är som taget. Vi är de två sniglarna i familjen. Verkligen, alltså vad ska man göra? Det kliar ju lite i min kropp ibland, det kan jag ju faktiskt erkänna. Men samtidigt så kan inte du vara bara helt plötsligt bara... Det är inte så att jag försöker vara långsam, det är bara det att... Du är det av naturen. Jag är lugn. Man behöver inte ha så bråttom hela tiden. Take a chill pill. Det är exakt det jag ska göra på träningen idag, har jag berättat för våra tittare. Och nu är Emma klar, men... Where is Hans? Where is our film cameraman? Nu kommer han! Woohoo! To be fair så sa jag att vi ska åka vid 12.30, nu 12.29. Men jag tänkte kanske, ja det är en 12.30. Så han var ju exakt i tid. Faktiskt för en gångs skull. Då kör vi igång med den här träningen hos Sten. Mm. Och vi började bara väldigt enkelt med ett par galoppbommar här med ett språng emellan. Ja, lite trångt men bra uppvärmningsövning. Ja, verkligen. Och för mig som är väldigt dålig att rida på bommar så är det alltid bra att värma upp med lite sånt här så att man kanske kan lära sig någon gång. Ja, och det är extra svårt när man kommer så här och vänder upp längs med medellinjen tycker jag. Ja, men det tycker jag med. Det blir svårt att hitta en bra väg. Ja, och nu så värmer vi upp 2 studs och så ska vi ha 5 språng här emellan och rida på en studs igen. Och han tyckte att den bommen var läskig så att han gick alltid åt väggens håll. Ja, han är så söt. Och jag tycker att Bella känns väldigt bra här. Det blir jämnt och fint på 5 språng. Så inga konstigheter för vår del. Nej, du kunde ju rida rakt fram till skillnad från oss. Ja. Och nu har vi lagt till ett hinder här och inga konstigheter för fokus. Han kortar ihop sig när han behöver för det var ju rätt trångt. Det blir väldigt trångt och nu kommer ni se på Bella att det inte alls är lika smidigt som fokus. Det första här går bra. Men här hade jag ju velat att hon skulle backa av lite mer själv istället för att typ lägga in något litet halvt travsteg. Och det roliga är att i höger varv så kändes det mycket bättre och blev mycket enklare, inte alls lika trångt. Men det är ju så att de flesta hästar har ju en längre vänstergalopp än högergalopp. Ja, precis. Så att det är ju egentligen inte så konstigt att det är olika svårt. Och han gjorde det fint här tycker jag. Mm. Och nu kan man ju tänka sig att ja men Bella hon kanske lärde sig från sitt första misstag. För det brukar hon göra. Men ja alltså knappt. För det var inte smidigt den gången heller. Hon kanske inte anser att det är ett misstag. Nej. Men fokus gör det hela jättefint och jag försöker bara vara så stilla jag kan och bromsa honom alltså så lite som möjligt egentligen. Ja men precis, och så som fokus backar av det och att han är väldigt kvick så skulle jag ju vilja ha Bella där i vänstervarvet också egentligen. Men de är ju två olika typer av hästar. Så är det, och nu kommer vi en gång till här och alltså han gör det så himla bra, han hoppar så fint och jag behöver egentligen inte göra så mycket, han backar av fint själv. Mm, en väldigt rolig uppvärmningsövning. Verkligen, och nu kommer vi på lite andra hinder här. Lite tajt här men vi ska komma på båge och alltså herregud det är så svårt för han blev typ rädd för den där oxen som stod där. Men vi lyckades ju ta oss igenom bågen i alla fall. Ja, och pappa filmade tydligen inte mig den gången men här kommer jag på 2 ja men hinder bara. Ja, fristående kan man säga. Och nu kommer vi ur sväng. Och jag tyckte att Bella hoppade det här hindret mycket, mycket bättre ur sväng än mot själva hörnet. Och ja, jag skulle förberett det här lite mer. Men jag var lite osäker på hur många språng jag skulle ta. Då var det lite svårt att veta hur man ska rida i början. Ja, det är väldigt svårt. Men det är ju också nyttigt att träna. Och nu kommer vi åt det här hållet istället. Och det gick mycket bättre tycker jag. För att vi får lite bättre flyt i vänstergalopp tycker jag nog.
Så det kändes faktiskt jättebra. Mm. Och nu ska vi komma på den här oxen. Och sen så kommer jag komma på samma sak som Anna och Fokus. Och det kändes väldigt bra på den oxen. Här vill hon ju inte ut i svängen, för det här är ju den jobbiga tryckkortsidan. Men jag tycker ändå att jag löste det väldigt bra. Hon var väldigt fin på den också när jag kom ur sväng, så det var kul. Här hade jag också kunnat förbereda bättre, så att ja, jag hade kommit och varit klar i tid till det hindret, så att säga. Ja, det här också var faktiskt lite klurig att komma på, för Fokus, han, ibland så svängde han liksom förbi den. Men nu kommer vi här och han glider ut så mycket åt vänster, annars hade jag nog fått 7 språng som det egentligen skulle vara, men han hoppade väldigt fint i alla fall. Mm, det är klurigt med så här svängar, och speciellt eftersom den här oxen stod här också, att det var svårt att få till en mjuk sväng. Ja. Och då blev det att eftersom han var tvungen att rida förbi oxen, så blev det lätt att hästarna ville glida ut lite, upplevde jag det som. Ja, men det är ju inga problem att få något språng mer liksom. Och nu kommer vi här på den här gula också. Jag tycker att han hoppar väldigt fint på den varje gång. Och nu så ska vi ner och hoppa kombinationen. Och alltså, jag kom lite kort in och jag trodde inte att det skulle vara någon fara på taket. Men det var ju ganska långt där, så då fick jag verkligen vara på honom där på också, för att han skulle länga ut sig fint. Men han hoppade väldigt bra tycker jag. Mm, jag tror det var ganska så normalt tävlingsavstånd i den kombinationen. Och då på tävling ska man ju ha lite större galopp, så att man bara kan flyta på. Så då blir det ju lite kort om man kommer in trångt. Och Bella, hon var superfin. Kommer också in något kort, men eftersom hon har en så pass bra galopp, så tyckte inte jag att det störde någonting, utan hon flyter på väldigt bra och hoppar fint däremellan. Mm, det var superbra. Och nu kommer vi här på gula oxen, hoppar jättefint och kommer ut bra i hörnet också. Och nu kommer vi på det här blåa, kommer väldigt bra på det. Och nu så ska vi ta och hoppa den här kombinationen åt andra hållet. Och jag tycker att han gör det mycket bättre, för nu får vi liksom med oss en bättre galopp in. Och jag, ja men vi flyter på mycket bättre, så han hoppar super här tycker jag. Mm, superfin verkligen. Och jag kommer på samma sak. Här tycker jag det är kul, för nu till skillnad från i början så verkligen hon, ja men, backar av och är kvick där när hon kommer lite nära på den också. Så det känns ändå som att någonting har vi tagit med oss från uppvärmningen kanske. Sen så klippte jag lite där, för vi galopperade ju bara på den långsidan innan vi tog det räcket. Och nu på tre kombinationen, alltså hon är så fin. Jag fick verkligen superbra känsla. Tyckte att jag kom perfekt in också. Ja, det var skitbra. Och nu avslutar vi på 2 språng här. Och han tog inte riktigt min halvvalt där. Men det är så skönt med Fokus, för att han är så otroligt kvick i sina ben. Så även om vi kommer lite nära här, så är det liksom inga bekymmer, utan han kastar upp benen. Och det här räcket ligger på 1,15 och han hoppar så fint att han till och med stonkar lite. Så duktig. Ja. Och här är Bella jättefin på den här också. Hon hoppade och det är kanske ett av hennes bästa språng på träningen. Men det här räcket som vi kommer på nu, det hoppar hon ganska dåligt emot mot kortsidan. Och jag tror att det är för att hon är så tryckkänslig och det blir lite jobbigt. Ja, men då var vi klara här med träningen och jag måste säga att jag är riktigt nöjd idag. Mm. Det kändes mycket bättre än vad jag gjort, och jag tyckte att jag fick bättre fart i galoppen och ja, men fick högre varvtal, eller vad ska man säga. Mm, ja. Så att det kändes riktigt riktigt bra, och att vi avslutar med att hoppa ett enkelstående hinder på 1,15, det har vi nog inte gjort förut. Nej, det har ni nog inte gjort. Nej. Jag vet, jo, vi har gjort det någon gång kanske, ja. Men det var länge sedan nu. Men alltså, jag är så himla nöjd också. Det kändes mycket mycket bättre än förra gången vi var här. Hon var mycket mer avspänd. Det som var jobbigt var att hoppa den oxen där i hörnet liksom ner mot kortsidan, för då blev det lite tryck. Men annars så kändes hon så himla fint framme för skänken. Ni vet ju om att i början av året så hade jag ju väldiga problem med vänstervarvet, och att hon var liksom tjurig och stod emot och inte var framme. Men nu känns hon nästan lika bra i båda varven. Alltså det har gått liksom bara på en handvändning, så har hon blivit så mycket bättre. Så jag är jättenöjd, och jag tycker också att jag har blivit varm i kläderna och rider mycket bättre också. Inte lika mycket med handbromsen. Nej, men faktiskt samma här, att jag var mycket lugnare i mitt psyke kände jag idag. Mm. Och att jag kunde vara lite mer rationell istället för att få typ panik över att vart är galoppen? Så var jag mycket mer så lugnt och fint, nu har vi en bra galopp, nu är det bara att rida på. Mm. Och det som var svårt med honom idag, det var att jag hade lite svårt med styrningen idag, snarare istället för farten. För att då blev det så här bara, ja men nu galopperar vi här och så är det fint här, och så har jag koll på yttersidan. Nej, men då slank han liksom åt andra hållet, som jag inte alls var beredd på. Så det var egentligen svårigheten idag. Mm. Så vi tappade lite styrservo, men jag tänker att
hellre det än att tappa farten, känner jag. Ja, ja, så är det ju. Och nästa vecka vankas det ju hoppträning igen. Mm. Om en vecka, vi har tränat varje vecka nu 3 veckor i rad. Det kommer bli 4 veckor i rad nästa vecka. Perfekt, då kommer vi igång. Ja, men jag tycker det är skitkul. Man får ju passa på när man inte har så mycket annat för sig, tänkte jag säga. Med tävlingar och andra dressyrträningar och sånt. Så det har varit skitkul. Mm. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och glöm inte att lyssna på podden som vi påminner om förut. Mm. Ha det gött, så ses vi snart igen. Hej då!